Amen. Vi ber tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar och prisar dig för den här underbara stunden där vi får vara här i din närvaro och i din härlighet, Herre. Halleluja. Det är underbart att få lovsjunga dig och ära dig och prisa dig. Bara du är värdig all ära, all lovsång och all tillbedjan, Herre. Och den ger vi till dig, Herre. Inte bara med våra munnar, Herre, utan också med våra hjärtan, Herre, vill vi lovsjunga dig, Herre. Ja, med ande, själ och kropp, Herre Jesus, vill vi prisa och ära och tacka dig för att du är den du är. Vi tackar dig för denna underbara dag, Herre. Tack att vi har fått ha dop, Herre Jesus. Tack för våra bröder som har blivit döpta, Herre. Tack att en ny framtid, Herre, formas för dem, Herre, i livet med dig, Herre. Tack att du har en framtid och ett hopp för var och en av oss, Herre. Vi prisar dig och vi ärar ditt heliga namn. Herre, nu vill jag be dig att du ska öppna skriften för var och en som hör, Herre. Orden ska bli levande, Herre Jesus, och verksamma i våra liv, Herre. Och kött och blod i vår vardag, Herre. Och jag ber att du ska hjälpa mig, helige Ande, att förkunna det jag tror att du har lagt på mitt hjärta för den här dagen och stunden. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Varsågoda och sitt i Herrens närvaro. Vi ska läsa ifrån Malakis andra kapitel idag. Där tar predikan sin utgång ifrån andra kapitlet och vers 4-9. Och överskriften för dagens predikan är Levis söner. Det här är någonting som Herren har talat med mig om ganska länge faktiskt. Lagt på mitt hjärta. Och jag hoppas, jag säger som Jesus, den som må ta det till sig, må ta det till sig. Vi ska läsa ifrån Malakis andra kapitel och den 4-9 versen. Och ni ska förstå att jag har gett er denna befallning för att mitt förbund med Levi ska bestå, säger Herren Sebaot. Mitt förbund med honom var liv och frid och jag gav honom det för att han skulle vörda mig. Och han vördade mig och bävade för mitt namn. Sann undervisning var i hans mun. Ingen orätt fanns på hans läppar. I frid och uppriktighet vandrade han med mig. Och han omvände många från deras missgärningar. För prästens läppar ska bevara kunskap. Och man ska hämta undervisning från hans mun. Eftersom han är en budbärare från Herren Sebaot. Men ni har vikit av från vägen. Ni har fått många på fall genom er undervisning. Ni har fördärvat förbundet med Levi, säger Herren Sebaot. Därför har jag också gjort er föraktade och förnedrade inför hela folket. För ni har inte hållit er till mina vägar, utan varit partiska när ni undervisar. Det här är ju alltså en profetia ifrån Malakis bok. Och det är prästerna i dåtidens Israel som får den här tillrättavisningen. Påminnelsen om grundkallelsen. Det som Gud en gång gav genom Mose och Aaron och Levi stam som fick den prästerliga tjänsten. Så fick de en helig kallelse från Gud som de gick och vandrade i många år och levde troget i. Som vi läser i de första verserna. Men här så har man kommit bort ifrån troheten till Gud. Från troheten till Guds ord. Från början så vördade de Gud, står det. Och de höll sig till ordet. De höll sig till förkunnelsen. Och de omvände många till Herren, står det. Det är fantastiskt, eller hur? Och det här var prästernas tjänst, leviternas tjänst. De som gjorde tjänst först vid tabernaklet och sedan i templet. Prästen hade sann undervisning i sin mun, står det här. Det är väl härligt. En bra bild, eller hur? Det är så man önskar att det skulle vara. Sann undervisning i sin mun. Men nu så hade de vikit av ifrån kallelsen. Och det står att de undervisade inte längre ordet, utan de var partiska i sin undervisning. Och det här med att vara partisk, det innebär att man anpassar undervisningen till den som lyssnar, eller hur?
Det var inte längre Guds ordet, det ofelbara Guds ordet och Guds sanning som förkunnades, utan man anpassade förkunnelsen till tidsandan och till de som lyssnade. Och det här, det kan man ju faktiskt känna igen i våra dagar också, om man tänker efter hur det ser ut med undervisningen ute i kristenheten. Tidsandan och sammanhanget var det viktiga istället för troheten till Guds ord. Men Gud vill att vi i alla tider ska hålla oss, som det står här, till hans vägar och inte till världens vägar. Vi ska hålla oss till Guds ord och inte till människors åsikter och vad som just nu gäller i tidsandan. Och det här hade de här prästerna hemfallit åt. Men så kommer vi till Malakis tredje kapitel, och det är det här bibelordet som Herren har tryckt in i mitt hjärta i flera månader faktiskt. Malaki 3 och 3-4. Han ska sätta sig lik den som smälter och renar silver. Han ska rena Levis söner, luttra dem som guld och silver, så att de kan bära fram offergåvor åt Herren i rättfärdighet. Då ska Judas och Jerusalems offergåvor behaga Herren som i forna dagar och gångna år. Gud nöjde sig inte med att det var som det var, utan Gud, han hade en plan. Han skulle rena Levis söner, alltså de som hade prästerskapet, alla präster och lovsångare, skulle renas och luttras som en som luttrar silver och guld. Så skulle de renas. Och den här processen, den är kanske inte alltid så behaglig, men Gud gjorde den med sitt folk, och han har gjort det många gånger genom historien. Så har han fått människor tillbaka till kallelsen, tillbaka till ursprunget, tillbaka till uppdraget när man har kommit allt för långt ifrån. Och detta med att Herren ska rena Levis söner ska jag tala om lite grann idag. Gud kallar dem till omvändelse, och han talar om en upprättelse bland Levis söner här. De skulle renas och de skulle åter få tjäna i Herrens tempel. Inte bära fram på ett felaktigt sätt, utan i rättfärdighet står det att de ska bära fram offergåvorna till Herren igen. En upprättelse av det rena och det äkta som Gud hade tänkt. De skulle få förkunna hans ord igen, rent och oförfalskat, och de skulle få lovprisa i ande och sanning och återigen få föra människor och leda människor inför Gud, som var deras uppgift. Håll det här i huvudet lite grann nu, så ska vi gå till en helt annan berättelse, men som har med det här att göra också, så ska vi knyta ihop det så småningom. Första Moseboks 26 kapitel och vers 18-19. Och där handlar det om Isak. Isak som hade tagit över efter sin fader Abraham. Och Abraham, han hade grävt många brunnar i Israel. Många härliga brunnar hade han grävt upp där det flödade friskt vatten. Men filisterna, som Israels huvudfiende kan man säga genom gamla testamentet, de hade grävt igen de här brunnarna där det fanns flödande och friskt vatten. De hade gått dit med stenar och lera och jord och stängt de här brunnarna som en gång rann och flödade. Och då står det så här i Första Mosebok 26:18-19. Isak grävde på nytt fram de vattenbrunnar som hade grävts på hans far Abrahams tid, men fyllts igen av filisterna efter Abrahams död. Och han gav dem samma namn som hans far hade gett dem. När Isaks tjänare grävde i dalen fann de en källa med rinnande vatten. Amen. Jag upplever att vi lever i en tid som liknar båda de här berättelserna väldigt mycket.
Det har funnits en kallelse, det har funnits en tydlighet, det har funnits en förkunnelse, det har funnits ett flöde. Det har funnits härligt och friskt vatten för Guds folk att få på olika platser i det här landet. Vi skulle kunna prata om bredare, men låt oss hålla oss till Sverige nu. Hur det ser ut, det andliga tillståndet i Sverige är det jag talar om idag. Det har funnits. Sverige har fått uppleva väckelse flera gånger. Och pingstväckelsen som vi själva tillhör var ett flöde och en källa som grävdes fram på plats efter plats. Där pastorer och förkunnare och evangelister fyllde hela det här landet med Guds ord, med den rena oförfalskade förkunnelsen som följdes också av under och tecken och kraftgärningar. Det var en frisk källa. Det var ett friskt källsprång. Men många gånger idag så kan man inte uppleva det på så många platser. Utan det är som att fienden, precis som i första Mosebok, har varit framme med stenar och med jord och med annat och liksom fyllt igen de här källorna. Det som var så självklart förut är inte lika självklart längre. Det som var självklart att ha väckelsemöten, att ständigt vara evangeliserande, att nå ut, att vinna släktingar, vänner och grannar. Det sociala arbetet som också är ett signum, inte bara för Frälsningsarmén utan för pingströrelsen också. Ni vet, kön, kilometer lång, flera kilometer lång kö till Philadelphia finns det bilder på. När människor stod i kö till Philadelphias soppkök inne i stan. Och ibland lika långa köer för att komma in på väckelsemöten och människor blev frälsta i skaror. Förkunnelsen om helande och befrielse som var så självklart. Och förnyelsen som kom i pingströrelsen på 50-talet med helande väckelser. Där människor blev helade mitt i Kungsträdgården. Är ni här idag? Mitt i Kungsträdgården. Så stora möten att det var fullt med människor i hela Kungsträdgården. Och massor med människor blev frälsta och blev helade från cancer, obotliga sjukdomar. Reste sig upp ifrån rullstolar. Blev befriade ifrån onda andar. Vi talar alltså en biblisk närvaro, en apostlagärningarna 29 som man brukar kalla det. En fortsättning av apostlagärningarna i Sverige. Och det var viktigt med renheten. Helgelsen förkunnades. Renhetslängtan. Inte hur nära gränsen till världen kan jag komma utan att liksom komma ut ur Guds rike. Va? Som en del verkar resonera idag att det är så farligt med renar och andra utan det här går ju jättebra. Den inställningen hade man inte. Utan hur nära korset kan jag komma? Hur nära Herren kan jag vara under min vandring här på jorden? Det är lite skillnad, eller hur? Det är helt olika inställning. En längtan efter helgelse. En längtan efter att leva rätt och rättfärdigt inför Gud. Och en förkunnelse som man kunde våga luta sig mot. Man visste, här är det Bibeln som förkunnas. Men likt Levis söner som hade kommit bort ifrån detta så har även förkunnelsen i Sverige många gånger, jag säger inte överallt och alltid, men många gånger gått bort ifrån det som är Guds ord. Gått bort ifrån det som är den rena och sunda läran som Paulus talar om. Antingen åt ena hållet i andliga och överandliga överdrifter eller åt andra hållet där man blir liberalteolog och själv väljer vad som är Guds ord och vad som inte är Guds ord i samma bok. Va? Det är inte lätt att vara församlingsmedlem då. Va? En person sa när jag hade varit på besök i en annan kyrka och det var inte jag som predikade, tack och lov. Men han sa det att jag är mer förvirrad nu än när jag kom hit, sa han.
Och jag var på ett ställe och predikade en helg, och då sa pastorn i slutet av helgen att ja, mina medlemmar är så glada och tacksamma för de har fått höra Guds ord den här helgen, sa han. Jag tänkte, vad säger människan? Jag förstod inte vad han menade, så jag sa liksom, vad menar, vad får de höra annars då, sa jag. Ah, jag är mer inne på det här med lite life coaching nu liksom, och lite livsstilsfrågor och så här. Och life coaching, det är grejen nu, sa han. Okej. Och det finns ju många olika exempel på när vi har gått bort ifrån det som var kallelsen. Ni vet, man kan ju kalla sig pingstvän, men frågan är om man lever i pingstens eld och i pingstens ande. Paulus, han säger så här, när jag kommer till er, då får vi se hur det står till. Inte med orden, utan med kraften, säger Paulus. Finns det någonting där bakom orden? Och jag tänker att ibland, och nu, jag är skarp nu, jag vet det, jag sticker ut hakan, jag kanske får människor emot mig, jag bryr mig inte om det, jag måste få säga det här. Ibland står det pingstkyrka på en del kyrkor i det här landet, men det finns ingen pingst där inne. Det var länge sedan någon blev döpt, varken i vatten eller helig ande eller frälst. Och man talar inte om det, utan det viktiga är att man har haft det som man alltid har haft det. Problemet är att det är inte så, för det var inte alltid så. Man tittar inte ordentligt i backspegeln när man säger så. Och vi behöver i det här landet få uppleva en rening. Först och främst bland Levi söner. Jag tror att det finns några i det här landet som har en Isak-kallelse. Och den kallelsen handlar om att gräva upp de gamla brunnarna. Att inte låta de gamla brunnarna vara igenstängda. Utan att istället se till att gräva upp de gamla brunnarna. Den gamla brunnen som flödade av vatten där väckelsemötena gjorde att många människor blev frälsta. Den gamla brunnen där människor blev andedöpta och sanningen om anden och andens liv och andens gåvor och andens tilltal och det profetiska och allt som har med den heliga ande att göra. Det är dags att vi gräver upp den här brunnen. För vet ni vad? Där flödar källan fortfarande. Vi behöver gräva upp brunnen som handlar om att be för sjuka. Att gå ut och göra människor till lärjungar. Att befria människor i Jesu namn. Det är väl aldrig tidigare så att i Sveriges historia, tänker jag, att det har funnits sånt oerhört behov för människor att bli befriade ifrån fiendens makt som idag. Och ändå är det som att den brunnen, den är igengrävd. Och det förkunnas inte att du kan bli fri i Jesu namn. Trots att Bibeln gång på gång talar om detta. Det ligger i vårt uppdrag. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. Det är det första Jesus säger. Det är inte jag som säger det här. Jesus säger det. Det är det första tecknet som ska följas den levande Gudens församling. Är att de skulle driva ut onda andar i hans namn. De ska lägga händerna på sjuka och de ska bli friska. De ska tala i nya tungomål. De ska kunna bli förgiftade och ändå inte dö. Säger Jesus. Här talar vi övernaturligt, eller hur? Hela Bibeln handlar om det. Att Gud vill ge det gudomliga till människan genom församlingen. Vi behöver gräva upp de här brunnarna. Jag tackar Gud för LP-stiftelsen. Ja, det heter inte LP-stiftelsen längre. Det heter LP-verksamheten, tror jag. Sen en tid tillbaka. Det är fantastiskt med människor som får hjälp att komma ut ur alkohol- och drogmissbruk. Men ibland så är det som att vi som församling, tack vare eller på grund av att LP-rörelsen och andra finns, hela människan och allt möjliga organisationer finns, så behöver inte vi som församling hålla på med så mycket med sociala insatser. Utan det gör vi, det gör ju någon annan. Är ni här idag?
Jobbig predikande. Det är som att vi liksom har det på outsourcing liksom. Det gör någon annan. Det är för jobbigt. Det klarar vi inte av. Det orkar vi inte med i församlingen. Men det har församlingen och Guds församling orkat med för. Eller hur? Och jag tycker LP, jag tycker stöd, om du stöder LP, det gör jag. Jag har gjort det i snart 30 år nu. Jag skickar varje månad till LP. Det är underbart med LP, så det är inte det. Men jag tänker att i församlingen så behöver det vara den här. Församlingen ska ju vara som en magnet för människor som är trasiga. Inte tvärtom, här passar inte du in. Gamla brunnar. Nu går vi till Hebreerbrevet, hörni. För det kanske finns några som sitter och tänker, jag tack och lov att jag inte är pastor. Det här handlar ju bara om prästerna idag. Så. Nej, du kommer inte undan. Hebreerbrevets 7:e kapitel, vers 23-25, så ska vi se vad som gäller i nya förbundet. För nu har vi ju varit i gamla förbundet och rotat lite. Nu går vi över i det förbund som du och jag tillhör i Jesus Kristus. De andra prästerna har blivit fler och fler, därför att döden hindrade dem från att stå kvar i sin tjänst. Men Jesus lever för evigt, och därför har han ett prästämbete som är evigt. Därför kan han också helt och fullt frälsa dem som kommer till Gud genom honom, eftersom han alltid lever för att be för dem. Underbart. Här konstateras det att den levitiska prästtjänsten, den var begränsad. Helt enkelt därför att prästerna dog. Man kunde inte fortsätta. Utan man var tvungen att bli ersatt av någon som tog över hela tiden. Den var också begränsad därför att det fanns ett förbund som hade sin tid. Och i Hebreerbrevet så står det talas om att förbundet genom Jesus Kristus är ett nytt och bättre förbund. Och profeten profeterar också i gamla testamentet. Se, jag ska sluta ett nytt förbund med Israel och med Juda stam, säger Herren. Det är väl intressant. För om ni tänker efter så var ju inte Jesus levit. Här står det att han är överste präst. Men Jesus var inte levit. Han var inte från Levi stam. Vilken stam kom Jesus ifrån? Ifrån Juda. Han är lejonet av Juda. Och Herren säger genom profeten, se det kommer dagar då jag ska sluta ett nytt förbund med Israel och med Judas stam. Och överste präst för detta förbund är ingen mindre än Jesus Kristus från Nazaret. Tag och drick. Detta är det nya förbundet i mitt blod, säger Jesus. Eller hur? Det citerar vi när vi firar Herrens måltid. Det nya förbundet i mitt blod. Och vi har därför inte präster eller en överste präst som kan dö, som är bra och sen försvinner. Utan vi har en överste präst som aldrig dör, som lever för evigt. Prisat vare Herren. Det är alltså en ny och bättre ordning som det står på ett annat ställe i Hebreerbrevet. En ny och bättre ordning där Jesus och inte någon människa är överste präst. Hebreerbrevet 8:1-2. Här är huvudpunkten i det vi säger. Vi har en sådan överste präst som sitter på högra sidan om majestätets tron i himlen och som tjänar i helgedomen, det sanna tabernaklet som Herren själv och ingen människa har rest. Det är alltså så att Jesu tabernakel är inte heller det jordiska. Utan Jesus är överst präst i det himmelska. I det himmelska tabernaklet, där tjänar Jesus som överste präst. Det här är ju underbara tankar, eller hur? Är det bara jag som tycker det? Han lever för evigt. Han är överste prästen för oss i det himmelska tabernaklet som inte är gjort av människohänder. Där har vi som tillhör det nya förbundet, vår överste präst, prisat vare Herrens namn. Vi läser nästa vers här också, 9:e kapitlet, vers 11-2. Men nu har Kristus kommit som överste präst för det goda som skulle komma. Genom det större och fullkomligare tabernaklet som inte är gjort av människohand,
och alltså inte tillhör den här skapelsen, gick han in i det allra heligaste en gång för alla, inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Halleluja. Så hela den här offersystemet, det är vad man vill kalla för tiden, då man offrade i templet hela tiden för människornas synder, om man skulle frambära duvor och lamm och alla möjliga olika djur och offra för sina och andra människors synder, och prästen skulle offra för hela folkets synder och för sina egna synder, och han fick aldrig gå in i det allra heligaste utan blod med sig från offerdjuret, va? Och ni vet att man hade till och med ett rep runt överste prästens fot. För om han skulle dö där i Guds närvaro för att han hade ouppklarad synd, så skulle man kunna dra honom ut. Så han kom ut ifrån det, genom förhänget, så att säga. Va? Hänger ni med? Hur det var på den tiden. Och när Jesus dör på korset, så står det att förhänget in till det allra heligaste brister mitt i tu. Halleluja. Och vägen är nu istället öppen in. Inte genom blod ifrån djur, utan genom Jesu blod, så är vägen för dig och mig, alla, inte bara översteprästen en gång om året, alla som tar emot Jesus Kristus har fritt tillträde rakt in i Guds närhet. Wow, det är fantastiskt. Med sitt eget blod. Jesus var inte vårt offerlamm som vi frambar. Han var Guds offerlamm. Gud frambar själv sin egen son. För att vi skulle få frid och upprättad relation med Gud Fadern. Prisat vare Herrens namn. Så Jesus är överste präst. Det börjar vi med att konstatera. Nu ska vi läsa om oss. Första Petrus brev, andra kapitlet, femte versen och vers 9-10 också. Och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap som ska bära fram andliga offer som Gud tar emot med glädje genom Jesus Kristus. Och så kommer vers 9-10. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk. Varför då? Samma uppgift som Levis söner, för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förr inte var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Halleluja. Det här är underbart. Så vi kan konstatera att vi har en stor överste präst, som det står. Det är Jesus Kristus. Som alltid lever. Som gör tjänst i det himmelska tabernaklet. Men det finns fler präster i det nya förbundet. Och det är var och en som tror att Jesus Kristus är Herren. Och uppväckt honom från de döda. Och som har lammat sina liv genom dopets vatten. Och sagt: Jesus, jag vill följa dig. Den dagen du gjorde det, så blev du en präst. Du fick en uppgift. Och nu har vi tjänstegåvor i församlingen och så vidare. Så det innebär inte att alla är pastorer eller präster på det sättet. Men vi är präster på det sättet att vi har alla denna uppgift att förkunna Herrens härliga gärningar. Därför att han har fört oss ifrån mörkret till sitt underbara ljus, säger Petrus. Så är vi alla kungar och präster, som det stod i gamla översättningen. Nu står det ett konungsligt prästerskap. Ett Guds folk. Vi är alltså alla Levi söner numera i det nya förbundet. Vi har alla denna uppgift att förkunna, att vittna. Och det var ju det jag citerade i samband med dopet också. När den helige ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen till jordens yttersta gräns. Genom den helige ande har du och jag fått kraft att vara hans vittne över hela jorden, överallt.
Ja, vi har tjänster, vi har tjänstegåvor i församlingen, men grundläggande så är vi ett folk, ett prästerskap. Och därför kan vi ta till oss av detta var och en. Det handlar inte bara om att ja, det är dåliga pastorer numera som predikar så dåligt. Utan vi behöver alla ta till oss av detta. Hur kan det komma sig att vi har kommit i en sån situation i Sverige där vi ser att gamla sanningar har blivit igengrävda? Hur kan vi ha kommit till en sån här situation där det är viktigare vem som lyssnar och vad de ska tycka och hur de ska reagera än att vi är trogna mot Bibeln och Guds ord? Vi behöver alla omvända oss och komma tillbaka till det sanna, det rena, det äkta. Vi behöver alla bli renade som Levis söner så att vi kan offra i rättfärdighet. Ni som förr inte var ett folk är nu Guds folk. Här citerade jag igår när vi konstaterade att vi hade 40-42 olika länder representerade i vår matrikel. Är inte det fantastiskt? Vi var förut inte ett folk, men nu är vi ett folk. Vi är Guds folk tillsammans. Oavsett var vi är födda någonstans på planeten så är vi ett Guds folk. Men det står också att vi är ett heligt prästerskap. Ett konungsligt prästerskap med en uppgift från Gud. Vad är det då för offer som vi frambär när Jesus redan har framburit det ultimata offret? Ja, det står ganska mycket om det i Bibeln faktiskt. Jesus säger att den som vill följa mig måste varje dag ta upp sitt kors. Och följa mig. Bibeln talar om Kristus lidanden. Bibeln säger att vi ska förvänta oss Kristus lidanden. Om de har hatat mig, säger Jesus, så kommer de att hata er. Och jag vet inte hur mycket du har erfarit det, men jag har fått känna på det några gånger under livet i olika sammanhang. Att människor har ett agg emot mig av den enkla anledningen att jag tillhör Jesus Kristus. Och på olika delar av världen så är det ju ännu värre med förföljelse. Och man kan till och med bli dödad för sin tro. Det allra vanligaste faktiskt, enligt en väldigt färsk rapport med människor som får ge sitt liv för sin tro, så är det att kristna får göra det i olika länder där en annan religion styr och ställer. Så det här är en verklighet i allra högsta grad. I vissa länder kan man inte ha offentliga möten som vi har här just nu. I ett stort land i Asien till exempel. Där har man bara församlingar i hemmen. I hemlighet. Därför att det politiska styret tillåter inte att man samlas i kyrkorna. Så när de firade gudstjänst för några timmar sedan. För solen går ju upp i Japan, eller hur? Och sen så kommer det, fick jag lära mig, jag vet inte varför man säger det, men så är det. Den går liksom upp i öster, va? Det börjar tid, det är väl för att tiden på dygnet börjar i Japan, tror jag. Man har bestämt det i alla fall. Så där är det liksom, blir det dag först, va? Och sen så blir det dag, så kommer det så småningom bort till oss. Så när de firade gudstjänst i det här stora landet, så gjorde de inte det i en lokal som vi gjorde. Och om de hade dop, så hade de det hemma i någons badkar. Därför att man kan inte offentligt gå ut med och visa att man vill tillhöra Jesus Kristus. Så här ser det ut på vår planet idag. Och Jesus säger att om någon vill följa mig måste han ta upp sitt kors varje dag. Inte någon gång ibland. Varje dag. Det finns ett Kristuslidande. Och jag tror att alla som menar allvar med sin tro förstår och vet vad det betyder. Det finns ett offer. Det finns ett offer. Och Bibeln talar om det på många olika sätt. När vi hjälper andra människor i nöd till exempel. Änkor och föräldralösa barn, så står det att sådana offer behagar Gud. Står det. Vi brukar ju kalla för insamlingarna och pengar för offer. Det sa vi åtminstone förr i tiden. Nu säger jag insamling. Och det kanske är ett bättre ord.
För många gånger så är det inget offer. Om ni ursäktar nu här lite grann. Utan sen när vi går härifrån så lever vi på som vanligt då i veckan. Det vi gav, det kändes inte så mycket. För någon så kanske det kändes jättemycket. Men för de allra flesta av oss, och jag säger av oss. Jag vill inte liksom lägga börda på någon speciell eller så. Och jag har ingen insyn i vad människor ger i den här församlingen. Så det är ingenting. Och jag säger till mig själv också. Många gånger så ger vi till Guds verk. Men det känns inte riktigt i vår privatekonomi. Har jag rätt eller har jag fel? Och då är ju frågan, är det ett offer då? Jesus, han tittade på de rika och så kom det en änka som gav jättestora belopp och lärjungarna var imponerade av de här stora beloppen. Och så kommer änkan och ger sitt lilla skärv, det lilla hon hade. Och då säger Jesus att hon gav mycket mer än vad de andra gjorde. För hon gav det sista hon hade. Och de andra, de gav av sitt överflöd. När Bibeln talar om ekonomi och så vidare så talas det om offer. Talas också om att ingen ska ge av olust eller tvång. Jätteviktigt. Det ska naturligtvis vara så att vi ger därför att vi vill ge till Guds rike och till Guds verk. Det här är inget offertal, utan jag tar det som ett exempel. Att oftast när vi ger så känns det inte riktigt. Och så talar Bibeln om en annan sak här också i Hebreerbrevets 13 kapitel. Vers 15-16. Låt oss därför ständigt genom honom frambära lovets offer till Gud. En frukt från läppar som prisar hans namn. Och glöm inte att göra gott och dela med er. Här kommer detta igen. För sådana offer behagar Gud. Att vara generös är ett offer som behagar Gud. Att dela med sig. Det står ju om de första kristna. De var alltid tillsammans och de hade allting tillsammans. Det fanns en generositet. Man delade med sig. Man såg inte så mycket på att det här är mitt och det där är ditt. Utan man såg det i ett gudsrikes perspektiv. Och det var ett offer, står det här, som behagade Gud. Lovets offer behagar också Gud. Att lova Gud, att ära Gud. För det var ju prästernas uppgift. Om vi går tillbaka nu till Levis söner igen. Vad var deras uppgift? Jo, de skulle offra och de skulle lovprisa och de skulle förkunna. Det är våran uppgift fortfarande i det nya förbundet. Vi frambär olika typer av offer på det sätt som vi kan göra i det här förbundet som vi lever i. Vi lovprisar Herren, upphöjer honom, drar ner hans härlighet över vår familj, över vår församling, över vårt område. Och vi förkunnar hans härliga gärningar när vi vittnar för andra människor. Och kanske någon säger som älskar lovsång då att det är inget offer att prisa Gud. Men varje människa som har gått igenom en tuff period, och det brukar vara alla människor, vet att det visst kan vara ett offer att lovprisa Gud. I tuffa perioder i livet så är det ett offer att ändå fortsätta att prisa Gud och tjäna Gud och be till Gud och tacka Gud. Fast alla omständigheter är kaos runt omkring dig så väljer du ändå att fortsätta att prisa Gud, att lova honom, att ära honom, att tacka honom och då frambär du lovets offer till Gud. Halleluja. Förstår ni vad som skulle hända om Guds församling slutade lovsjunga och be? Ja, Bibeln svarar egentligen på den frågan. Den dagen det sker så kommer antikrist att träda fram. Först måste den som håller honom tillbaka försvinna, står det. De allra flesta tror att det är församlingen eller Guds ande som verkar på den här jorden. Och som håller ondskan tillbaka. Vi har en oerhörd betydelse för den här jorden. Bill Hybels, han går så långt så han säger att det enda hoppet för den här planeten är Guds levande församling. Det är rätt intressant, eller hur? Till syvende och sist så är det Gud eller Jesus som är hoppet för den här världen. Men
Det är väldigt intressant, därför att det handlar om hur vi ser på oss själva. Församlingen är liksom inte bara en trevlighetsinstitution eller liksom, och det är lite härligt att gå till kyrkan och då känns det lite bättre, och det är min andliga bensinstation, sa någon en gång. Det är bra, alltså det är jättebra om det är det. Men du måste förstå och se på dig själv att du har en större plats och betydelse. När Petrus talar om de levande stenarna så är det ju alla. Det är ju inte bara ett ledarskap eller kanske hemgruppsledarna eller någonting sånt, utan det är ju alla. Var och en är en levande sten som tillsammans bygger i den andliga världen ett tempel som Gud vill fylla med sin närvaro. Och därför har vi var och en betydelse i detta. Halleluja. Jag tror så här. Det står här i Malaki att Levis söner, de hade vikit av från sin tjänst. De behövde renas av Herren och återinsättas. Och jag tror att vi som kristenhet och faktiskt delvis som pingströrelse också har tappat en hel del av det som en gång var självklart i vår rörelse. Jag tror det. Du får gärna säga om du har någon annan uppfattning, men det tror det. Som kallelsen att leva i elden, i anden och i ordets förkunnelse. Det syns också i statistiken. Och nu kommer en liten twist här i slutet. Som jag sa i början. Den som vill ta det här till sig må ta det till sig. Grundaren för pingströrelsen råkar heta Levi i förnamn. Och Petrus i efternamn. Sätter inte det ihop det här ganska bra? Jag menar inte att Bibeln talar om Levi Petrus här nu. Men lyssna på mig nu. Hear me out. Det var det här tilltalet jag fick. Och det var att Herren vill leva. Han vill rena Levis söner. Det vill säga de som går i kallelsen och i fotspåren av den man som tog pingströrelsen till Sverige. Som var grundaren och som var den genom Herren verkade så att pingstväckelsen fyllde hela det här landet. Och Herren har kallat män och kvinnor att följa i hans fotspår. En del gör det, andra inte. Ja, vi ska följa Jesus, kanske någon säger. Ja, men Paulus säger också, ta mig till föredöme. Följ mig, det finns goda exempel. Och vi lever i en rörelse som har en historik som vi blev påminna av Beatrice igår. Beatrice, var sitter du? Vi satt du här någonstans, jag tyckte jag såg det. Du sitter där nere. Beatrice som är från Brasilien. Och som visade bilder på Vingren och Berg, eller hur hette han den andra pastorn? Som blev sända ifrån Sverige till Brasilien och som förkunnade Guds ord och som kom inte bara med ord och liksom fin gemenskap, utan som kom med andens kraft och smörjelse. Och idag är Brasilien ett av de mest pingsttäta länder på jorden. Det är en enorm väckelse än idag. Massor med människor kommer till tro. De lever i det som de fick för många, många år sedan av dessa två bröder. Fantastiskt. Och vi ser ett resultat av det idag. Det är ytterligare en sak med pingströrelsen och dess mission. Bara i Philadelphia berättade Gunnar Svan för 20 år sedan med en tupp i halsen. Så sa han att en gång i tiden så kunde man säga att solen aldrig gick ner över Philadelphia församlingens mission. Därför att den fanns överallt på hela jorden. Så var det alltid någonstans där solen lös, där Philadelphia hade mission. Så är det inte idag, sa han. Och jag kommer ihåg att det bara gick in i mitt hjärta. Och jag kände, varför är det så? Varför är det så? Vi behöver få uppleva en förnyelse i vår egen rörelse. En förnyelse i ande och kraft, i passionen inför Gud. Där inte det viktiga är hur kyrkorna ser ut. Eller vilken musik som spelas. Eller alla andra sådana här tramsiga grejer som folk bråkar om i församlingar.
Av en enda anledning, och det är att det är brist på väckelse, brukar jag säga. Då bråkar man om sådana saker som är onödiga att bråka om. Vi behöver få uppleva en förnyelse i det här landet. Och en förnyelse i vår egen rörelse. Levi söner behöver renas, upprättas och komma in i sin kallelse och i sin smörjelse, så som vi en gång gjorde. Och vi har ett arv att förvalta. Där man tidigare har gått före och grävt upp alla de här brunnarna. Där det fortfarande flödar friskt och levande vatten. Jag tycker man kan känna det. I bönen i onsdags här i kyrkan så sjöng vi, eller jag tror att jag citerade en av de gamla sångerna i segertoner. Herre Jesus, kom och döp oss med din andes kraft och glöd. Så att upp vi kunna väcka de som dött en andlig död. Vilken text, eller hur? Det finns ett arv. Det finns någonting deponerat. Det finns en kallelse, vet ni vad? Det finns ett andligt DNA över den rörelse som vi tillhör. Som Gud vill att vi ska få tag på. Och som jag tror Gud vill sprida över hela det här landet. Och jag tror att det är det som menas med att Herren vill rena Levi söner. Väckelsens eld som frälste många. Missionens iver till alla länder. Andens kraft och gåvor. Helande och befrielsetjänst. Det sociala engagemanget. Gud, han vill upprätta. Han vill rena Levi söner. Jag tror också att Gud kommer att kalla både förkunnare som har lämnat sin tjänst och musiker och sångare. Ni vet att leviterna, de var också, många av dem var skickliga musiker och sångare, står det. De var skickliga på sina instrument. Och jag tror att det finns många människor, jag vet att det finns många människor ute i landet som en gång växte upp i en pingstförsamling eller kanske i en annan församling, men som idag lever ett helt annat liv. Och som ägnar sin gåva och sin musikalitet bara ute i världen. Och då säger jag bara inom citationstecken. För det är klart att om man är musiker så måste man ju spela, och då gör man det i många sammanhang. Men jag tänker att om man har fått en sån gåva att både spela och sjunga och inte brukar den till Guds ära, så har någonting gått förlorat. Och jag tror att Gud, ni får pröva det här, jag tror det här, jag ber om det här. Jag tror att Gud just nu håller på att röra om i Sverige. Jag tror att Gud håller på att kallar. Jag tror att Gud håller på att dra människor som kanske har levt i världen i årtionden och bara tjänat sig själva och tagit äran för sin egen gåva som man har fått ifrån Gud, istället för att ära Gud med den gåvan. Gud kommer att kalla dessa människor in i tjänst igen för sig. Han kommer att kalla dem. Han kommer att rena Levis söner. Han kommer att rena och luttra dem så som i eld. Och insätta dem i den tjänst där de var tänkta att vara. Vi kommer att få se förkunnare. Och vi kommer att få se lovsångare och musiker som kommer in i tjänst i det här landet. Jag tror av hela mitt hjärta att jag talar profetiskt. Det visar sig om det var från Gud eller inte. Om det är det, så kommer det här att ske. Och då kommer vi få se det framför våra egna ögon. Halleluja, prisat vare Herrens namn. Jag har inför den här predikan haft en liten tanke, rädsla ska jag inte säga. Men jag har ändå tänkt, jag hoppas att ni kan ta det här till er på rätt sätt. Det här är inte en utskällning av församlingen. Ni vet att jag älskar var och en av er här. Och jag tror att vi så gott vi bara kan lever i det som jag har talat om här idag. Och inte kompromissar. Och inte vill gå bort ifrån ordet. Vi vill ha mer av Gud, eller hur? Men jag ser också med sorg i hjärtat hur det ser ut i vårt land idag. Och jag vill avsluta med att säga att jag för många år sedan frågade Herren.
här i vår församling och på andra platser. Och på den tiden så hade vi många av våra gamla älskade vänner kvar i livet. Nu i fredags så begravde vi Bengt Duberg, 88 år, han är hemma hos Herren. Och många av de gamla är inte längre kvar. Och jag frågade Herren för många år sedan, för jag insåg att det var de som många gånger bar församlingen med sina böner. Ni skulle hört vad de berättar, familjen och vännerna, om Bengt och hur han har bett för oss här i församlingen och gått upp på morgonen och varenda dag bett och namngett väldigt många människor och bett för alla i sin familj och i sin släkt, bett för Sverige, bett för framtiden, bett att Jesus snart ska komma. Jag sa på begravningen här att Bengt var så härlig på det sättet för att han längtade efter Jesu ankomst som ett barn längtar att pappa ska komma hem. Alltså. Så var det. Han ville alltid prata med mig. Nej, Jesus, är inte det här ett tidstecken? Han hade sett något på nyheterna. Joakim, det här måste vara ett tidstecken. Nu är han väl ändå nära. Underbar broder. Och jag frågade för många år sedan, Gud, vilka är det som ska axla när de här människorna inte är kvar längre? Vilka är det då som ber? Vilka är det då som kommer på bönemötena? Vilka är det då som ska dra ner Guds härlighet? För jag ser i min egen generation och över och under mig att det finns inte kanske samma iver riktigt när det kommer till bönen. Och då fick jag bara se, det var som att Gud svarade mig med en bild där jag såg människor ifrån olika folk och stammar och länder. Här har du ditt svar, Joakim. Det är de här som kommer att axla. Om ingen annan gör det, höll jag på att säga. När ingen annan gör det, inte om. Fantastiskt. Eller hur? Är det någon här inne som inte är född i Sverige, så upp med en hand. Hur många är inte födda i Sverige? Det är några stycken. Prisat vare Herren. Vi är så tacksamma för er var och en. Vi är glada över att ni är här, att ni lever i det här landet. Men jag vill säga till er, ni har en kallelse. Ni har en kallelse som är väldigt, väldigt viktig. Och många av er har kommit till det här landet därför att Gud har satt er här. För en uppgift och för den tid som nu är och ska komma. Amen. Nu måste jag sluta prata här för att det är ju en lång dag och det är årsmöte. Jag hoppas att det här landar rätt i era hjärtan. Himmelske Fader, vi tackar dig och prisar dig. Tack att vi får tillhöra dig och vara dina barn, Herre. Herre, jag har upplevt att du har lagt det här på mitt hjärta och nu har jag förkunnat det så som jag kunde på bästa sätt, Herre, med din hjälp. Nu ber jag dig, Herre Jesus Kristus, att du ska uppenbara detta för var och en som du vill, Herre. Och jag ber att det ska landa rätt i våra hjärtan, Herre. Tack för att du vill en ny tid, Herre. Den här predikan handlar inte om att det bara är dåligt, Herre, utan det handlar om att du vill göra allting nytt, Herre. Det handlar om att du vill komma med din ande, Herre. Att du vill komma med förnyelse och upprättelse bland ditt folk, Herre. Över det här landet, Herre, och över den rörelse som vi själva tillhör, Herre Jesus. Vi ber att vi inte bara ska heta pingstvänner, jag ber att vi ska vara pingstvänner, Herre. Och att varje pingstförsamling i det här landet, Herre, ska vara fylld med den heliga ande och kraft, Herre. Att varje församlingsmedlem ska få erfara verkligheten av pingstens eld, Herre. Av väckelsens eld, Herre. Och av allt det som du vill göra i och genom oss, Herre. Vi tackar dig och vi prisar dig, Herre, att du har en framtid och ett hopp. I Jesu namn. Amen.